I november skrev Hanna Graf på sin blogg om hur familjen planerade att lämna Sverige för spanska Marbella. Vi känner oss modiga, skrev hon då. Vi är en impulsiv familj som gillar äventyr och tar steg som kan vara läskiga men som vi vet garanterat kommer att ge livet en extra krydda, stod det i bloggen. Förutom ett nytt hem i Spanien väntar en ny karriär för Hanna Graf. Hon kommer att sadla om och istället bli mäklare. Nu har flyttlasset gått och familjen har hunnit göra sig hemmastadda i den nya lägenheten. På bloggen visar stjärnan upp bilder på sitt nya hem och beskriver det som att alla i familjen är väldigt glada över den stora förändringen. Även fast den stundtals känns overklig.